Founders Alliance. Nätverket. För. Sveriges. Ledande. Entreprenörer. Man har en idé om någonting som man vill skapa, kanske drömmer om. Se ett resultat av sina galna idéer. Där ingen annan tror på de här idéerna mer än sig själv. Att man kan själv styra och driva verksamheten i den riktning som man själv vill då. Och sen att engagera människor kring genomförandet av den och sen att till slut leverera det till en nöjd kund. Man har glada medarbetare som ringer orderklockan och man slår sina både kvantitativa och kvalitativa mål. Att man vill förändra någonting. Man tycker att man har någonting att tillföra. Uträtta någonting för samhället, man anställer människor, man kan vara med och påverka. Founders Alliance. Nätverket. För. Sveriges. Ledande. Entreprenörer. Entreprenör var ett skällsord på 70-talet, det ska man komma ihåg. Vi har inte varit duktiga i Sverige på att lyfta fram andra förebilder. Jag tror vi har större förståelse för att bolagen generellt, oavsett vilket som idag är jättestort, började med en idé och en tanke. Ja, ekonomin har ju förändrats väldigt, i alla fall sedan jag började på 80-talet. Ja, så det har ju skett en förändring under de sista 10 åren till det bättre. Det är en kultur som förändras i att man vill se fler människor lyckas. Jag hoppas att om 10 år vi är där USA är idag, att entreprenören är hjälten, entreprenören är förebilden för de ungdomarna som finns idag, för att flera vill satsa och bli entreprenörer och inte bli rädda för det. Founders Alliance. Nätverket. För. Sveriges. Ledande. Entreprenörer. Ja, mitt största misstag som entreprenör är utan tvekan hösten 2000 då ett företag bjöd 150 miljoner och jag tackade nej. Ett halvår senare kom IT-krisen. Det största misstaget är att jag inte alltid har levt som jag lär. Att jag inte började tidigare vara entreprenör. Jag borde ha tecknat flera avtal. Redan när jag startade fick jag det rådet och det har jag inte alltid gjort. Mina största misstag som entreprenör är att jag kanske har jobbat för mycket med vänner ibland och att man har glömt de här aktieägaravtalen och alla de här tråkiga bitarna i företagandet. När man går lite för fort fram ibland. Så man vill så mycket så man glömmer bort att man måste få med sig allt och alla runt omkring. När jag rekryterade så tänkte jag inte riktigt på värderingar. Ha lite dålig självinsikt för vad man är bra på och vad man är mindre bra på. Det här med att titta för mycket på CV istället för att titta på individen och förstå vem det är man sitter framför. Det är det misstag jag har gjort allt för många gånger. Founders Alliance. Nätverket. För. Sveriges. Ledande. Entreprenörer. Om det är blivande entreprenörer så är det starkaste rådet att man ägnar sig åt kunden. Vad är jag riktigt bra på? Hur kan jag använda det? Och var finns min marknad? Att våga hålla fast. Tänk igenom ditt koncept. Tro på dig själv. Lyssna på hjärtat och kör full fart framåt. Alltså företag skapas från toppen. Företag skapas inte från botten. Ja, alltså för det första tror jag att man måste brinna för någonting och våga. Man kan inte skylla på någon annan utan det är helt upp till en själv. Skaffa sig en coach som är med och coachar initialt vid start i ett entreprenörsliv så att man kommer in rätt från början. Att vara öppen för att ta in kompetens ganska tidigt, rådgivare. Att man ska verkligen tro, man måste ha en övertro på sig själv att man är på rätt väg. Mitt råd till blivande entreprenörer är att våga och tro på sin idé. Men även förstå att man inte kan klara av allting själv. Founders Alliance. Nätverket. För. Sveriges. Ledande. Entreprenörer. I Sverige är det ju uppenbart att vi har de stora företagen som vårt ekonomiska lok. Men däremot så skapar de ju inte längre några nya arbetstillfällen. Och jag menar, framtidens jobb kommer från de mindre företagen som blir större. Inte från de större företagen, utan de blir mindre. Jag tror att entreprenörer tillför samhället mer än vad samhället vågar prata om. Alltså vårt samhälle är väldigt mycket byggt på entreprenörskap fast vi kanske inte tänker på det för att det var så länge sedan de entreprenörerna levde.
För att hur ska vi få mer att dela på och ha det lite bättre tillsammans om inte någon gör det? Och då är väl entreprenörerna några av de få som skapar. Det är väl utan entreprenör inget samhälle, vill jag påstå. Entreprenörer tillför väldigt mycket av energi att få saker och ting att hända. Nytt tänk, nytt blod, nya företag. Och idag, om någon gång, så är det helt uppenbart varför vi behöver entreprenörer. Vi ska upp och slåss på den globala arenan och det är entreprenörerna som står för det. Nya företag kommer från entreprenörer, det startas inga stora företag.